när man skriver en deckare, då kan det vara en extra krydda att man placerar handlingen i en spännande miljö. Kanske en miljö som inte så många av oss har upplevt. Och det är precis så som Anne Cleeves har gjort i sina deckare som utspelas på Shetlandsöarna. Och det är fyra böcker. Det kommer bli fyra böcker när serien är komplett och alla utspelas olika årstid. Huvudpersonen i böckerna är kriminalkommissarie Jimmy Pérez, som med sitt spansk klingande efternamn påstås härstamma från en överlevande från den spanska armadan en gång i tiden. Han är från en ö som heter Fair Isle, som ligger en ganska lång bit ifrån den stora. Den första boken heter Svart som natten och den börjar en nyårsnatt. Där sitter särlingen Magnus Tate och väntar på att få besök. Det är nämligen en tradition på Shetlandsöarna att man under nyårsnatten går in och önskar sina vänner gott nytt år. Det är bara det att Magnus Tate, han har inte fått något besök på många, många år. Han är en särling, han är en utanför människa som ingen tycker om egentligen. Alla tycker att han har en konstig person. Men just den här kvällen så knackar det ändå på dörren och inkommer två stycken tonårsflickor, lite lätt berusade på väg hem från en fest. Och Magnus, han blir väldigt glad när han bjuder dem på kakor och kanske lite vin. Och när de har gått sin väg, då är han ganska så förundrad och förstummad. Det går några dagar och sen träffar han på en av de här flickorna igen. Han träffar på henne på bussen. Han bjuder in henne på kaffe och kakor. Två dagar efteråt hittas den här flickan mördad. Jimmy Pérez, han är inte så säker på att det är Magnus som är den skyldige. Utan han vill titta på vad som har hänt egentligen. Och det visar sig att människor har väldigt många dolda samband med varandra. Och det är en typisk företeelse på de här öarna att det finns hemliga släktskap, det finns hemliga samband. Bok två, Vita nätter, den utspelas på midsommartiden. Den tiden då solen aldrig går ner. Och den boken den börjar med att en färja lägger till i hamnen, i Lyrick. Passagerarna strömmar ner och möts av en clownfigur som står. Clownfiguren, han delar ut flygblad. Lite senare så ska det vara ett vernissage. Det är den lokala storheten, konstnärinnan Bella Sinclair, som ska ha en vernissage tillsammans med Fran Hunter. Men plötsligt så dyker en främling upp. En man, och han går fram till en tavla. Och sen plötsligt ställer han till en scen. Han brister ut i häftig gråt. Och slår händerna för ansiktet. Och alla, det blir väldigt konstigt. Alla bara tittar på varandra och tittar på honom. Ingen vet vem han är. Men Jimmy Pérez, som råkar befinna sig där, han går genast fram och tar hand om den här främlingen. Och det visar sig att mannen verkar ha tappat minnet. Han vet inte vem han är. Ett par dagar senare hittas främlingen hängd och med en clownmask över ansiktet i en lada. Ingen vet någonting vad som hänt. De vet inte vem han är. De vet man inga spår efter någon mördare. För de vet ju inte vem den mördade är. Och nu är det Jimmy Pérez igen som får ge sig i kast med det här. Och återigen så dyker sådana här släktskap, dolda släktskap, dolda handlingar, gamla mörka historier upp i ljuset. Jag tycker de här böckerna är väldigt spännande. Jag tycker att det är den här miljön, det här karga landskapet och även de här karga människorna, de ger ett extra krydda åt de här berättelserna. Jag tycker det är mycket läsvärda, och det som är speciellt också är att man blir väldigt, väldigt sugen på att åka till Shetlandsöarna och uppleva den här karga naturen.